Hej och välkommen tillbaka till en ny sommardel med mig. I den här sommardelen tänkte jag visa er mitt rum. Jag vet att jag gjort det här innan, men jag kände liksom att you guys need an update. Egentligen har jag inte gjort så mycket med mitt rum senast jag visade den. Men i den här videon kommer inte vara lika detaljerad som jag var i min förra room tour. Typ att klia så här. Jag kan börja med en liten overview på hela mitt rum och då kan ni ju se att jag fortfarande har, ja men, mina vanliga möbler som jag alltid haft. Men det har kommit nya tillskott, om man kan säga, i mitt rum. Och det är till exempel min tv-hörna och den där stora spegeln som ni kan se. Där, från dörren där man går in så har jag fortfarande min byrå där jag har mina kammar. Ja men mina scrunchies, lite så här hårprodukter. Så har den också fyra, ja men lådor. Och där brukar jag förvara mina nagellack och mina idrottskläder, badkläder, lite sånt där. Och sen fortsätter vi där till högersidan. Och sen fortsätter vi till tvn, alltså tv-hörnan. Och där har jag bara vanlig tv. Och hyllan där jag har min tv så har jag en blomma och någon gosedjur som jag fick från studenten. Och sen över tv-bänken så har jag två hyllor där jag bara försöker dekorera så fint jag kan. Alltså jag är inte ett proffs men jag försöker. Och där har jag såklart min fina får från Gotland som jag köpte förra året. Och sen så har jag Eiffeltornstavla och sen på sidan, alltså på den översta hyllan så har jag någon form av ljus till sängdelen. Och då har jag fortfarande kvar min 120-säng för den är helt amazing. Och sen på översidan så har jag en tavla. Och jag vet inte om jag hade det i min förra, men jag tror jag hade det i min förra room tour också. Sen så fortsätter vi så har jag mitt såklart massa sladdar på golvet för alltså, man har det. Och sen fortsätter vi då till nästa vägg. Och där har jag först och främst två så här minihyllor, eller om man ska säga. Och på den översta hyllan så förvarar jag, eller så har jag mina Victoria's Secrets Body Mist. Och sen så har jag också där en blomma. På nedersidan så bara har jag en bok, någon tavla som jag har haft väldigt länge. Och sen har jag två par ljus. Alltså de där lila grejerna. Och sen vidare till mitt fönster, där bara har man till de basica grejer man kan ha i ett fönster. Alltså två blommor, någon liten gullängel och en lampa som man fattar att man är hemma typ så här på kvällen. Och sen på över hela mitt fönster så har jag två stycken ljuslyktor, eller ljuslyktor, alltså ljusslingor. Och den första av de här bollarna är liksom lila bollar. Jag tycker de är jättesnygga. Och sen så har jag även en vit, alltså en vit slinga runt. Vidare mot högersidan så har jag en spegel, en stor spegel som är väldigt bra om man liksom ska filma någon get ready with me eller någon typ av sminkvideo som man slipper titta i en jätteliten sminkspegel. Så kan man titta i den där medan man filmar eller pratar och sådär. Och sen på baksidan av de speglarna så finns det krokar. Hyllan där har jag bara bland annat mina bakböcker. Ja men andra böcker som jag ens läser. Ja men jag förvarar mina smycken i den där svarta behållaren. Och sen om vi fortsätter ner så blir det bara, det blir liksom skräpigare och skräpare ju längre man kommer i hyllan. Vidare till min sista del i min lilla room tour, min lilla rum som jag har nu. Min hylla där jag har ljus. Jag har, ja men den här lilla fatet där jag har mina parfymer bland annat. Mitt skrivbord där jag har min dator. Ja men två stycken, ja men förvaringsgrejer där jag förvarar lite grejer. Och det var allt för mitt rum. Tack för den här videon och tryck gärna på gilla-knappen om ni nu tyckte om det. Så syns vi väldigt snart i en ny sommardel. Hejdå!